Ja, Sanna Kullberg, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tack så mycket. Varför har du valt att lämna KIF Örebro och ansluta till Djurgården istället? Det var ju en förhandling och det var tankar som gick åt båda hållen. Jag trivdes väldigt bra i KIF och vi fick ihop en bra sammanhållning i laget. Så det är såklart sorgligt att lämna. Sen kände jag att magkänslan lutade mer mot Djurgården. De erbjöd mer egentligen förutsättningar att kunna utöva fotboll, vilket jag vill göra. Och de lyfte fram en väldigt spännande plan inför nästa år och väckte mitt intresse där. Och fotbollsmässigt, du gjorde ett jättebra år också i KIF Örebro också. Ja, nej, men det känns som att nu börjar jag landa i den allsvenska nivån. Det är ju ganska nytt för mig egentligen. Men förra året så var ju första året i damallsvenskan och nu andra året har man kunnat landa och börja jobba lite mer på detaljer i min utveckling. Så att, ja, det kändes som ett stabilt år ändå. Har steget varit stort sen från Umeå? Ja, alltså man märker ju såklart nu, Örebro var ju ändå etablerade i damallsvenskan och man märker ju att nivån var ju, i och med att vi var nykomlingar förra året så blev det ju ändå ett litet kliv. Sen var vi mycket, eller väldigt många nya spelare i KIF Örebro förra året, eller den här säsongen, som behövde spela samman. Så att nivån till en början var väl lite detsamma, men jag tror att vi växte tillsammans som lag sen under säsongens gång. Så att övergången blev inte så stor som man hade kunnat tänka sig att det skulle bli. Men vi växte tillsammans. Och det här lagsammanhållningen, du säger att det var väldigt viktigt i Örebro. Hur ska du jobba för att få det att funka bra i Djurgården också? Nej, men det är såklart att jag tycker det är viktigt att vi fungerar bra både på planen och utanför planen. Att vi ser till att hitta på mycket saker tillsammans och gärna göra lite saker även utanför fotbollen. Det tror jag kan vara en väldigt viktig pusselbit för att vi också ska lära känna varandra på ett djupare plan. Känner du några spelarna i dagsläget i Djurgården? Jag känner inga. Jag har lite koll på några. Så nej, tyvärr inte. Men jag tänker att jag ska lära känna dem under året som kommer. Och flytta till Stockholm, ska det bli en stor grej? Jag kommer ju från mindre stad Umeå och sen har jag bott i Örebro som kanske är lite större än Umeå. Så att, ja, det blir väl en liten omställning. Men jag kommer ju flytta hit och bo tillsammans med pojkvännen. Så att, det känns ganska som ett ganska bra steg. Det känns väldigt positivt. Sportsligt då? Vad har du satt för målsättningar? Ja, det är svårt att prata. Men om man vill tänka lite realistiskt så vill jag ju komma in i Djurgården och framförallt göra en stabil säsong, hålla mig skadefri och fortsätta utvecklas. Det är väl mitt närmsta mål. Sen har man ju alltid tankar om landslagsdebuter och sådär. Men just nu vill jag bara spela bra fotboll och kunna egentligen leva upp till de förväntningarna som man vill eller som man har inför 2022. Vad tror du Djurgården har för förväntningar på dig då? Att du ska bidra mer på planen? Jag tror att de vill att jag kommer in med rutin. Att vara en av några ledarstablar inom laget. Som styr upp och ändå tar oss till framgång, eller på att säga. Men att, att jag blir en av dem som försöker få ihop rutin i laget. Spelmässigt då, hur skulle du vilja beskriva dig själv? Jag tycker om att spela fotboll. Egentligen både längs marken och längre bollar. Sen så ganska snabb, ganska stark. Bra passningsspel, spelare. Ja. Så skulle jag lite kort beskriva mig. När du har träffat Djurgården och pratat med, antar att du har träffat både Sean och Magnus. Vad har de sagt till dem Djurgården det kommande året? Nej, men jag hade ju ett möte med dem över Teams. Jag hade inte möjlighet att komma till Stockholm då. Men det lät väldigt bra. Magnus, tränaren, han vill ju, han matchar egentligen, eller hans syn på fotboll matchar min spelstil väldigt mycket. Vilket var väldigt positivt. Han vill ju kunna få igång ett bra spel och vara ganska modig i sitt spel. Framåtlutat, som jag trivs väldigt bra med. Egentligen bygga på det defensiva, men framförallt fokusera på att
vinna bollen högt upp i planen. I det defensiva. Sen offensivt, att ändå våga liksom fortsätta vara det här framåtlutade laget som även om det trycks på mycket. När ska du ansluta då till Tio? Det blir i januari. Jag tror att det blir den 10 januari som det startas igång. Sen måste jag ju fråga också, hur blir det att komma till stadion och spela match där i Djurgårdströjan, där din pappa också har spelat? Det känns väldigt speciellt. Det är väldigt stort. Jag har ju själv egentligen bara tittat på porträtt på pappa i Djurgårdströjan och även hört hans historier om den tiden. Så det känns väldigt stort och väldigt roligt att ta efter hans fotsteg. Ja, tack så mycket och återigen varmt välkommen hit. Ja, men tack själv.